Fucking don't fall back down. How hard can it be? Vi har hållit på hela dagen att gräva och det är vissa människor man retar sig på. Och då är det en som pratar engelska mitt i alltihop och gör ofta. Poking stick. So, picky villain mode. Varför måste du prata engelska? För det är mitt första språk. Ja, men vi pratar svenska här. Ja, men det gör inte jag jämt. Jag pratar engelska för det är mitt första språk. Jag har pratat engelska halva mitt liv också. Jag pratar inte så engelska. Det är möjligt. Jag pratar som jag vill, tack. Okej. Okay.